mycket och välkommen till panelen. Vi har då som sagt samlat generaldirektörerna för de berörda myndigheterna. Och vi har ju pratat ganska vitt och brett idag om hur viktigt det är, hur allvarligt det är, det finns ett gap. Och vi ser naturligtvis förslag, inspiration. Och nu ska vi titta på vilka som är ansvariga. Vi har myndigheten för delaktighet, vi har Socialstyrelsen, vi har Folkhälsomyndigheten, vi har Skolverket, dessvärre har vi inte Livsmedelsverket. Men jag tänkte be panelen alla kanalisera sin inre Livsmedelsverk så att vi får full palett idag, ett smörgåsbord. Men vi börjar med att sätta kontext för att fundera på vem som gör vad i Hälsosverige. Och Karin, jag tänkte börja med dig. Skulle inte du kunna berätta lite hur ni från Folkhälsomyndigheten ser frågan? Och så kommer alla få en minut och sen sätter vi igång. Tack för det och tack för att få komma hit och både bli inspirerad men också kunna förmedla lite grann vad vi arbetar med och vad vi har som uppdrag och viktiga frågor i det här området. Och Folkhälsomyndigheten har ett viktigt uppdrag i att mäta, följa utvecklingen, analysera i vilken riktning går vi. Och när det gäller just barn och unga så ser vi det som väldigt prioriterat, inte minst utifrån barnkonventionen utan också att det ligger specifikt i vårt uppdrag att följa och se hur utvecklingen ser ut. Och vi publicerar rapporter utifrån det för att man ska kunna se på nationell nivå, jämföra oss med andra länder men också bryta ner på region- och kommunnivå. Så det är en del. Sen tar vi fram rekommendationer och riktlinjer. Vi har till exempel nationella riktlinjer för fysisk aktivitet och mot stillasittande. Och de arbetar vi nu tillsammans med en rad olika myndigheter för att implementera. Utöver det så får vi särskilda regeringsuppdrag, men vi kanske återkommer till dem som kopplar an både till kost och precis, jag tror vi ska titta både på regeringsuppdraget och kanske göra en wishlist, men också titta på, precis som du säger, rekommendation versus implementering. Vad händer däremellan i den där dansen? Så tack för den starten. Malin, från ditt perspektiv, hur ser Myndigheten för delaktighet på dessa frågor? Nej, men vi tycker ju såklart, precis som alla här, att det är väldigt viktiga frågor. Och vårt uppdrag är ju framförallt då att följa hur personer med funktionsnedsättning påverkas eller inte tar del eller får del av och så. Och vi gör det dels genom att titta på levnadsförhållandena. Skiljer de sig för barn och unga som har funktionsnedsättning eller andra barn och unga och även vuxna såklart. Så det är ett perspektiv. Och sen är ju kanske lösningen väldigt mycket att säkerställa att alla de aktörer som är ute på banan och jobbar med det här ur massa olika perspektiv också tänker in det här med att gruppen är väldigt olika. Och en del kan vara att man har en skiftande funktionalitet, fysisk eller psykisk, spelar ju ingen roll. Och att man också då på något sätt bygger och skapar och implementerar utifrån de förutsättningarna att barn och unga har väldigt olika förutsättningar. Så det är ju vårt primära jobb och det kan vi göra genom att förmedla rapporter där vi följer upp det här och det gör vi tillsammans med andra myndigheter. Men vi har också jobbat ganska mycket med att visa på hur man också kan jobba för att liksom täppa igen de ganska stora hål som finns för den här målgruppen. Och det jobbar vi väldigt mycket med utgångspunkt från den egna upplevelsen. Så vi jobbar dels med att prata med barn och unga och försöka skapa bilden av hur de tänker och det gäller även vuxna. Men sen också koppla det till vad kan offentliga aktörer göra. Men såklart privata aktörer, det är ju lika viktigt när vi pratar fysisk aktivitet och hälsa, tänker jag. Spännande. Helt klart många perspektiv är det där som gör att vi täpper till gapet, som du sa. Olivia, från Socialstyrelsens håll, hur prioriterar ni och hur jobbar ni? Ja, vi jobbar för en tillgänglig och god vård. Och den ska också ha fokus på hälsofrämjande och förebyggande insatser. Och Peter och jag, våra myndigheter, har precis tagit fram ett förslag på hur man kan få en sammanhållet hälsoprogram för barn och unga från fosterstadiet upp till 20 års ålder. Så vi vill ju också att det ska, för barn och unga också, hänga ihop, stötta alla delar av hälsan och erbjuda tidiga insatser. På socialtjänstens sida så arbetar vi nu mycket för att stödja tidiga och samordnade insatser, som vi kallar det för, där man i tidigt skede upptäcker när barn och unga behöver stöd utifrån sina individuella behov. Och sen har vi också tandvården, och den kopplar ju också mycket till kost och till välmående, för det är också sjukdomar vi kan få i munnen. Ytterligare ett perspektiv som jag faktiskt inte har pratat om idag än så länge, så tack för det. Peter,
utifrån Skolverkets perspektiv, för ni är väl de som kanske möter barn och ungdomar mest. Mm. Kan inte du berätta hur ni jobbar med hälsa, välmående, psykisk hälsa och ohälsa? Ja, ja, vi har ju mycket samverkan med andra myndigheter. Olivia gav ju precis ett lysande exempel på hur myndigheter kan samverka. Kanske vi återkommer till. Men jag tror att väldigt många i rummet här vet att Skolverket har en normerande funktion. Jag har förstått att det är många lärare här och andra som jobbar i skolan. Heja svensk skola. Och då vet ju ni att det är Skolverket som ansvarar för att ta fram styrdokument. Vi börjar där. Ja, alltså, vad är det för ansvar förskola och skola har? Hur ska man främja elevers och barns lärande utveckling utifrån alla de här möjliga perspektiven? Det är ju ett ansvar som Skolverket har. Men inte bara det. Sen har vi ju faktiskt ett omfattande ansvar att stödja de professionella att göra det där som krävs utifrån det ansvar man har. Och det där kan man ju kalla kunskapsstyrning. Det finns jättemycket kunskap och erfarenheter ute i skolorna naturligtvis. Men vi har också mycket kunskap på Skolverket som vi vill nå ut med. Alltså, hur kan man jobba med elevhälsa? Hur kan man jobba med tidiga insatser? Hur kan man jobba med rörelse, fysisk aktivitet? Så att jag nöjer mig med de två funktionerna. Vi har många andra också, men det är ingen som vill höra om dem just nu. Jag nöjer mig inte med de två, utan jag satt och funderade på, eftersom många av de här gapen som vi har pratat om handlar om mötet, tidig observering, att saker och ting spänner över olika discipliner. Kan inte vi börja och adressera lite så här, the elephant in the room. Varför är det här så svårt? Vi har ett rum som är enigt. Peter. Det där är en jättesvår fråga. Ja, men jag hoppas att de är med mig. Ja. Jag tror att de vill se det här. Det som är så intressant är att vi har jättemycket kunskap. För det där som du lyfter då, att det krävs ett tilläggsperspektiv. Det krävs många som samlar sig. Allt det där vet vi ju. Och ändå är det så svårt att få till det. Och Olivia och jag, hur många gånger har vi hört att det är så svårt för socialtjänst och skolan att samverka? Och vilket ju alla fattar är helt nödvändigt. Och hur många gånger har vi inte hört att det är så viktigt att skolan samverkar med föreningslivet? Vi vet ju allt det där och ändå så är det så svårt att få till. Och du hade ju förväntat att jag skulle svara på just den frågan, varför det är så svårt att få till. Jag kan inte det. Jag har faktiskt frågat Peter. Olivia. Nu är det ju här PEP-forum, så nu ska vi prata om hur får vi det att funka. Och då i det här projektet som... Ja, jag skäms. Som Skolverket och Socialstyrelsen har, att skola och socialtjänst och tandvård och habilitering och flera andra aktörer går ihop för att stötta barn i ett tidigt skede och vända på en utveckling. Det kan vara alltifrån att erbjuda skolfrukost på skolan till att man samlas i skolans lokaler när man har dialog med socialtjänst eller hälso- och sjukvård, att man samordnar dokumentation. Där har vi utvärderat och sett, och vi kommer göra ännu mer utvärdering, vad är det som funkar? Jo, det är ett tydligt ledarskap, säger alla. Det måste vara någon chef, några chefer högre upp som stöttar det här. Så det räcker inte bara med eldsjälar i verksamheten. Såklart resurser, men många påpekar också att det inte alltid där det fallerar. Metoder behöver man ha, gemensamma mål, och sen behöver man det här som har pratats om hela dagen, ett fokus på barnet också. Så att det finns många mycket god vägledning om hur får vi det att funka. Vad som man säger inte, vad som är hinder också, finns det också många, det kanske du kan berätta mer om, Peter. Vad har vi fått fram i utvärderingen? Ja, vi har två sekunders plats. En praktisk fråga som slog mig, det är ju naturligtvis att man skulle kunna se positivt på att det är 4 eller 5 myndigheter, att det är flera myndigheter som är ansvariga för frågan, att det ger frågan en viss dignitet. Men om vi kanske är lite kritiska, så undrar jag, finns det saker som då hamnar mellan stolarna, just för att det är kanske för många myndigheter och det blir svårt att hitta ansvarsfördelning? Så jag hade en praktisk fråga. Hur ofta träffas ni, Karin? Vi träffas rätt så ofta faktiskt. Mm. Men jag tänker att man säger att det är svårt och utmanande. Ja, inte konstigt. Vi har precis hört om evolutionen som har påverkat oss i så många år, som gör att vi har haft drivkrafter som har strävat mot att samhället ska byggas upp på ett sätt där vi nyttjar så lite energiresurser som möjligt.
Och det innebär ju att hela samhället verkligen måste vara aktiva i att nu också verka för att vi skapar förutsättningar för att få en bättre hälsa. Och det gäller ju allt ifrån den fysiska aktiviteten till matmiljöer och också att det finns civilsamhälle, föreningssamhällen som stöttar samhällets pelare, som jag var inne på, socialtjänst, skola och så vidare. Så att den här frågan, ja, den må vara svår och det är många myndigheter, men det ska ju inte skrämma oss, utan det ska ju snarare tala för att vi behöver arbeta långsiktigt och hållbart och att man måste satsa, inte på en quick fix, utan här måste vi bygga in strukturer i samhället på lång sikt. Och utifrån myndigheternas perspektiv så jobbar vi ju, eller hela landet jobbar för det nationella folkhälsomålet, och det är ju att vi ska överbrygga gapet som finns mellan olika grupper i samhället, att vi ska få en god hälsa i hela samhället, och det ska vi uppnå till 2048. Och utifrån det så har folkhälsopolitiken identifierat olika målområden som vi måste arbeta i och följa upp vart och ett av de här områdena. Och från Folkhälsomyndighetens sida så har vi just uppdraget att följa upp hur förflyttar vi oss i rätt riktning. Och bland annat då så samlar vi generaldirektörer för olika målområden. Sen har vi också en kunskapsstyrning som kopplar an till det här, där Socialstyrelsen samlar oss. Så att jag skulle vilja säga att jag träffar er ganska ofta. Kanske inte varje vecka, men några gånger i månaden definitivt. Och frågorna kring barn, frågorna kring hälsa är ju helt återkommande på i princip alla de här olika sammankomsterna. Men ur olika perspektiv. För att, ja, en stor och svår fråga, men det gör inte att vi inte ska jobba med den i olika perspektiv och inte tappa kittet emellan. Jag tror att det var mer förr i tiden faktiskt som myndigheter inte jobbade så mycket ihop, utan det var mer stuprör. Nu är ju styrningen mycket mer tvärgående, för vi har också sådana tvärsektoriella utmaningar att ta itu med, så att därför så funkar det inte längre att bara styra vid en myndighet. Så regeringen, när regeringen styr, ger ju uppdrag som går till flera myndigheter. Samverkan, vi ska ta fram en 10-årig nationell strategi för psykisk hälsa för att minska antalet suicid. Den ska sträckas över 10 år och omfattar 26 olika myndigheter som samarbetar nu. Så att jag skulle säga att det hör till ovanligheterna. Man tvingar ihop oss och vi är glada över det. Ja. En bra tweet. Ja. Jo, men visst är det så. Imorgon till exempel så kommer vi på Skolverket ha besök av ett 20-tal myndigheter utifrån att vi samverkar kring barn och unga. Så att jag upplever att jag väldigt ofta är i sammanhang där vi samverkar. Och jag fattar ju också det som Olivia säger, att man måste ha någon form av riktning, man måste ha en målsättning, man måste ha någon form av nuläge, man måste ha koll på vad olika myndigheter ansvarar för, man måste ha strategier och allt det där. Men vi får ju ändå inte alltid till det. Men nu har jag förstått att man ska vara onödigt pessimistisk här. Utan vi får väl anta då att det kommer bli mycket bättre framöver. Och det som krävs är ju, jag brukar säga att det som krävs för att åstadkomma någonting är ju kunskaper. Naturligtvis. Och sen är vilja. Man måste vilja någonting. Och det tredje, mod. För också om vi tittar på hur man styr myndigheter och man samverkar, så finns det rätt mycket av traditioner. Det finns rätt mycket av det jag kallar reproduktion av dysfunktionalitet. Och då måste man vara lite modig och pröva nya grepp, nya former, lägga det där åt sidan som inte fungerar. Så att kunskap, vilja och mod tror jag att vi ska ha med oss. Och jag tror att vi har en gemensam vilja, och jag tror att vi har ganska mycket kunskap. Vi vet hur behoven ser ut, vi vet hur problemen ser ut. Och man får vara beredd på att det är fullt möjligt, det är bara jobbigt. Mm. Så det är därför. Vi har ju betalt. Ja. Så är det. Och Anders har sagt att vi är programmerade att jobba förbi det som är jobbigt. Men jag sitter och funderar på, eller det slog mig när vi lyssnade på de här inspirerande exemplen tidigare idag, att faktumet att Carl på Fused har tagit bort energidryckerna och Coca-Colan, att Minimax pratar med ungdomarna och följer dem. Är det inte lite beklämmande att det som verkar ganska självklart tas fram som då unika, inspirerande exempel? För jag tror det är ingen som tänkte att det här har jag aldrig tänkt på. Så hur gör vi för att ta bort kanelbullarna, prata med varandra? Så vad är nästa grej? Jag tycker
En viktig grej som jag verkligen inspireras av idag, det är ju också att liksom avsaknaden av moralisering kring frågorna och lite grann att de här exemplen ställer sig väldigt mycket där barn och ungdomar faktiskt är, oavsett av vilket skäl, lite av de här ryggsäckarna som Carolina Klyft hade i början, och att man har den utgångspunkten när man tittar på lösningen. För jag tänker att det är lätt att ha ett vuxenperspektiv. Du får bara äta godis på lördagarna, stänga av spelet en timme speltid om dagen. Men frågan är, jag tycker i alla fall som tonårsförälder att man kan fundera lite grann på om man kanske skulle kunna ha en annan utgångspunkt. Och det tycker jag de här exemplen visar. Både det från Hammarkullen och Fuse och flera andra. Att vi kanske skulle kunna börja lite grann där när vi vill plocka bort kanelbullarna eller vad man nu vill göra. Och sen finns det massa andra saker kring mat och så som man såklart kan tillämpa som är mer som liksom positiva, och det kan man ju börja med redan i förskolan. Men varför gör vi inte det? Det är det som jag hela tiden återkommer till. Skrattade alla lite obekvämt när vi gjorde rörelserna, fast Anders vet att det var den enskilt bästa grejen vi som grupp kunde göra för att minnas och liksom kognitivt förstå dagen. Men det var ändå lite obekvämt. Jag tänker att vi som myndigheter, en roll vi inte har pratat om nu, det är ju förutom att vi ger riktlinjer och stöd och kunskap och allt det där, vilket vi är bra på och kan bistå med, liksom, så ska vi ju också stödja det som händer ute i, för man kallar det för verkligheten om nu inte våra myndigheter är det. Alltså det som alla faktiskt sker i kommuner, men inte minst i civilsamhället och kring olika privata initiativ. Och jag tänker att den rollen kanske vi skulle kunna som myndigheter bli ännu bättre på. Att använda den kunskapsproduktion vi ändå har, den möjlighet vi har att följa upp och så, för att faktiskt stödja ett lokalt arbete som också då kan involvera barn och unga själva. Och vi kanske kan liksom tänka att det är en väldigt viktig roll för att få igång den här rörelsen. Och då stod ju vår kollega från MUCF, då, en annan myndighet som vi också samverkar med såklart, och sa att jo, det är ju liksom lite där vi kan vara också. Vi kan ju bidra då med lite stöd från vår uppdragsgivare regeringen, med resurser, med olika, via olika regeringsuppdrag, så kan ju vi också finnas där. Och det är också en roll vi har, tänker jag. Jag tänkte fylla på bara, dels är det så otroligt bra med de här aktiva applåderna. Vi har ju nationella riktlinjer som jag sa mot stillasittande. En gång i halvtimmen ska man minst resa på sig och röra på sig, och det kommer ju naturligt på det sättet ni jobbar i Generation Pep. Och genom att vi sätter den typen av riktlinjer och får dem att sprida sig, så skapar det också mer rörelse eller minskat stillasittande. Och som myndigheter så är det ett viktigt uppdrag att se till att vi har kunskapsbaserade, väl förankrade och fastlagda riktlinjer som kan möta också den kraft som finns till exempel till de kommersiella krafterna. Och just där, nu är ju inte Annika Solström här från Livsmedelsverket, men vi jobbar ju under ledning av Livsmedelsverket, flera av oss, för att skapa också system kring både skolmåltiden, men sen också att ta fram på liknande sätt som vi har nationella riktlinjer också för fysisk aktivitet, där barn och ungdomar ska få upp pulsen i 60 minuter en timme varje dag, och att all rörelse räknas, som vi precis var inne på. Så tittar vi på hur ska målen se ut för hållbara livsmedelssystem. För börjar vi då sätta tydliga mål, så kan vi ju alla ännu tydligare jobba med att implementera dem, och förhoppningsvis regering, kommun, regioner avsätta medel för att verkligen nå dit. För vi vet också, jag menar, när sjuklighet slår till och hälso- och sjukvården behövs, och Socialstyrelsens ansvarsområde kring hälso- och sjukvården, så vet vi de enorma kostnader som finns. Och genom det förebyggande och det preventiva, det främjande, att se till att vi inte hamnar i övervikt, att vi inte hamnar i ett intag av livsmedel som gör att vi tar alldeles för mycket energier. Vi måste stoppa det tidigt, och då tror jag att just det här att kunskapsbaserade riktlinjer och veta vad är det vi ska nå upp till, vad är målen. Sen behöver vi alla i hela samhället hjälpa till att nå dit. Peter, jag tycker jag behöver inte ställa frågan, du förstår vad frågan är. Ja, jag är på här. Jag tycker också att det är bra där med att man ställer sig upp och applåderar. Jag ska införa det på Skolverket faktiskt, så att de gör det varje gång jag säger något. Det är ganska mycket lärare här. Så. Ja. Ja. Jag håller helt och hållet med Karin här. Det är kunskapsstyrning pratar vi om nu. Sen vet vi att vi har regelstyrning. Och där skulle man ju ibland önska att politiken kanske vågade sig på mer utav regelstyrning. Vi har en ny regering nu, så vi passar på att önska.
Många här i rummet vet att Skolverket för några år sedan föreslog att man skulle skriva in i styrdokumenten att elever har rätt till fysisk rörelse en timme om dagen. Det skulle vara en tydligare styrning. Det gjorde man inte. Sen förstärkte man idrottsämnet, det vet ni. Så att lite grann gjorde man, men man gjorde inte allt som man hade kunnat göra på politisk nivå. Men nu pratar vi om det som vi själva kan ta ansvar för, och då är det kunskapsstyrning. Och ni vet att svensk skola överlåter ju väldigt mycket till de professionella. Vi talar om vad, och sen är det ni då som jobbar i skolan som ska utforma själva praktiken. Och några gör det ju jättebra. Och kan visa på hur många exempel som helst på hur man kan få en fungerande elevhälsa, hur man kan se till att elever och barn i förskolan är fysiskt aktiva, hur man kan samverka med idrottsföreningar och så vidare och så vidare. Andra gör det inte. Och hur kan vi då stärka kunskapsstyrningen? Hur kan vi samla den här kunskapen som finns, de här erfarenheterna som finns, och se till att fler gör det där som de skulle behöva göra? Och det är kunskapsstyrning som är lösningen, skulle jag säga. Även om man kan behöva titta på själva regleringen, så är det att öka kunskaperna, få fler att förstå vad som är mer rätt än någonting annat, vad som är bättre än någonting annat. Och det där är ju ett ansvar som jag menar professionen har. Det är inte så att man kan sitta och gapa och så ska det komma någon myndighet och stoppa någonting i munnen. Utan tänk om vi kunde forma någonting tillsammans där alla professionella i svensk skola och förskola samlar sig kring en gemensam målsättning, en gemensam förståelse, en gemensam praktik, så att vi alla gör det där som du kallar självklart. För du vet, det tänker jag också rätt ofta när jag är på förskolan. Det är ju självklart. Varför gör inte alla det här? Innan Olivia, innan jag släpper in dig, en av de sakerna som jag både har fått frågor om och funderar kring är ju, vad heter den här, det du kallar för kunskapsspridning. Kanske att det finns ett gap mellan kunskapen och är det här mitt jobb? Är det här mitt uppdrag? Att det är där det finns ett gap fortfarande. Jag som lärare, svenska, matte och så vidare. Jag låter den hänga efter, jag låter den hänga, men jag tror att det finns någonting här. Olivia, du räckte upp handen. Ja, jag tror att det är inte ett steg i taget utan massor med steg hela tiden på en gång. Vi vet ju, vi behöver jobba så brett, och alla, som Karin sa, alla behöver arbeta, och vi har väldigt mycket kunskap och vägledning om hur vi ska jobba. Sen behöver vi regelstyrning också, och nu senaste åren har det manglats fram en ny lagstiftning för hälso- och sjukvården som ställer andra krav på att hälso- och sjukvården ska jobba förebyggande och hälsofrämjande. Den trädde i kraft alldeles nyligen. Vi har då riktlinjer om hur man jobbar med motiverande samtal bland annat för att främja fysisk aktivitet, kost med mera hälsosamma levnadsvanor, och en av målgrupperna för de riktlinjerna är barn och unga. Så att vi kan inte tänka att det finns en kur, utan bara på alla bollar på en gång, tänker jag. På alla bollar på en gång. Vi har 17 sekunder kvar. Karin, när jag sammanfattar. Ja, ett exempel på regelstyrning. Det kom ju nya regler för rökning utomhus 2019, tror jag det var. Och nu accepterar vi att det är en norm i Sverige att man ser inte rökning på publika platser längre. På samma sätt behöver vi tänka kring livsmedelssystem och i närheten till skolan, tror jag. Och också för att skapa regelstyrning som faktiskt tränger undan de delar som gör våra barn sjuka. Och det behöver vi titta på. Vad kan vi lära oss från omvärlden? Vissa länder har kommit längre här, och vi behöver kombinera kunskapsstyrningen med regelstyrning. Det är helt klart. Har du något föregångsland som du vill tipsa om? Det är många länder som jobbar i de här frågorna. Jag menar, Spanien, i Sydamerika är många också. Chile, Mexiko har kommit långt med märkning. Men också att ibland kanske förbjuda zoner kring skolor. Man får inte sälja viss typ av livsmedel kring en skola, och definitivt inte på en skola. Tack. Stort tack till panelen. Mycket riktigt fick vi ingen debatt om att vi bör göra det. Vi har funderingar på hur vi ska göra det. Var finns kunskapen? Var finns gapet? Hur möts ni? Möts ni tillräckligt ofta? Det finns ingen silver bullet, utan påt bara. Och kanske en zon kring skolor. Stort tack!